För vilket eller vilka värden på G är G av X inte definierat. Och den här funktionen är ju då inte definierad när nämnaren blir noll. Och när blir det här noll? Jo, när X är noll. Vi kan skriva svar här. X lika med noll. Finns det något till ställe där det här blir noll? Jo, det blir noll när den här parentesen blir noll. Och det blir den ju när X är minus 2. Så vi kallar det för Xet. Och X2 är lika med minus 2 då. Så där har vi de båda X-värdena.